den 42 minuten så kvitterar hemmalaget till 1-1. Genom spelare med nummer 15 på ryggen, Amos Ekali! Efter 54 minuter så går hemmalaget IFK Mariehamn till ledningen med 2-1 genom nummer 9, Louis Orinja! Han assisterades av nummer 10, Petter Forsell! IFK ska göra sitt andra byte, IFK Vaihta. Det är nummer 7, Bernardo Ribeiro, som kommer ut. Han ersätts av nummer 35, och vi hälsar han hjärtligt välkommen till Mariehamn, Johan Mäkelä! IFK får sin första hörna i matchen. Olman. Och den ska slå samtidigt. Petter nummer 5 från Kipsters hörna. IFK tvingas till sitt tredje byte. Lagkaptenen Janne Lyski som... IFK på sin tredje hörna. Morma från Kipsters hörna.
i den 85 minuten. Inter till 2-2. Mali, nummer 16, Fosie Toista, Kalle Kauti. Jag förstod rätt så var det slutsignalen.